Svenska snillen spelas in i samarbete med Sveriges ingenjörer. Sveriges ingenjörer, det är ett fackförbund och intresseorganisation för högskoleutbildade ingenjörer. Förbundet har 162 000 medlemmar. Och som medlem så får du tillgång till flera förmåner. Bland annat ny tekniks premiuminnehåll. Och vill du ha tillgång till premiuminnehållet, ja då ska du aktivera din prenumeration på nyt.se/aktivera. Nyt.se/aktivera. Och vill du ta del av fler fördelar som ett medlemskap innebär, ja då ska du klicka in på sverigesingenjörer.se. Sveriges ingenjörer hälsar även att du som ingenjör gör skillnad för världen och att de ser till att göra skillnad för dig. Och vi på Ny Teknik tackar för samarbetet med Sveriges ingenjörer. Flyg stod ju helt utanför Parisavtalet 2015. Men ICAO då kom ju in nu faktiskt för en månad sedan och sa att nu är 193 länder med. Nu ska flyget bli helt fossilfritt 2050. Det är 27 år bort, vilket i flygindustrin är väldigt kort tid. Så en enorm utmaning. Då kommer elektrifiering in och då är det någonting som vi är ganska begränsade i räckvidd vad vi kan flyga. Men vi kan då genom att ersätta den dyraste delen av ett flygplan, vilket är en jetmotor då, med en elektrisk motor. Genom att ersätta jetbränslen med batterier då, som i princip är elkostnader och amortisering av batterier. Så får man en produkt som inte bara då är grön, men som också är mer, ska vi säga, kostnadseffektiv. Hej och välkomna till det andra avsnittet av poddserien Svenska snillen. Den här gången är vi på plats på Säve flygplats utanför Göteborg. Är det här vi ser starten på en ny flygindustri, en eldriven flygindustri? Ja, det är i alla fall vad ingenjören och flygfantasten Anders Forslund och hans fru Klara försöker åstadkomma med Heart Aerospace. Det här är ett projekt som idag har 150 anställda och snart 500. De har fått in flera tunga investerare och förbokningar på flygplan som ska vara i drift 2028. Hur uppstod då idén till Heart Aerospace och hur går det till att utveckla ett nytt elflygplan steg för steg? Från idé till ritningar till tillverkning och till slut då till kommersiell drift. Vilka tankevurper har Anders, Klara och teamet gjort fram till idag? Varför skrotades planerna på ett renodlat elflygplan för att istället satsa på ett elhybridplan? Och vilka är de viktigaste frågetecknen som måste rättas ut för att vi ska få upp tusentals eldrivna flygplan i luften under kommande 20 år? Ja, det här och mycket, mycket mer diskuterar vi i avsnittet med Anders och Klara. Vi får även höra vad som krävs på marken för att elflyget ska fungera på svenska flygplatser. Svaren och tankarna om just den här delen får vi från Hampus Alfredsson som är forskare på RISE, avdelning mobilitet och system och enheten elektromobilitet. Nu välkomnar vi Anders och Klara till podden. Ja, men hej och välkomna till den här podden, Klara och Anders. Tack. Tack. Vi sitter ju här på Säve depå, heter det, eller hur? Ja, alltså det är Säve flygplats. Det heter Säve depå på den här sidan. Det heter ju också Gateway Säve. Mm. Alltså utvecklingsområdet som är liksom hela Säve flygplatsområde som drivs av Castellum då. Ja. Om vi tittar på det så pågår det ju som en rätt stor elektrifieringstrend inom hela transportsektorn. Och vi har, på den svenska marknaden har vi flera olika exempel på det här. Vi har Einride som gör självkörande lastbilar, vi har Cake som gör motorcyklar, vi har Canada Speedboat och X-Shore som gör båtar. Vi har Polestar som gör bilar och vi har Volvo och Scania som börjar göra elektriska lastbilar. Och så har vi ni som då ska göra elektriska flygplan. Varför tror ni att det är en så stor elektrifieringstrend och att det är så stort i Sverige just nu? Just på tillverkningssidan och nya fordon. Sverige har ju en lång historia inom tung industri. Alltså, så jag tror att det egentligen började med att vi har redan... Jag är fascinerad inte bara av det som händer nu men också historien vi har i Sverige. Att vi har ju byggt flygplan, vi har byggt bilar, lastbilar... Allt möjligt från ett väldigt litet land, haft ett ganska stort industriellt avtryck. Sen var vi tidiga in i startups och det var ju drivet väldigt mycket av mjukvara. Och vi hade ju företag som Skype och Spotify och så vidare. Och nu tror jag vad vi ser här är att de här
båda, ska vi säga, traditionerna börjar gifta ihop sig med varandra. Mm. Och att just hardtech är någonting som, det är liksom ett någonting som vi, eller tung industri, det är någonting som vi behärskar i Sverige, och även startups är något vi behärskar i Sverige. Så jag tycker att det är en naturlig utveckling, och det är bara, sen tror jag också att vi spurrar varandra, och att många av oss, vi har ju lite samma investerarbas, och att ekosystemet växer av det. Mm. Ja, men det som är intressant också tycker jag är att vi kanske tänker här i Sverige att, men det är klart att det kommer hända i USA kanske, allting. Men i USA tänker man att det är klart att det händer i Sverige. Alltså att det finns en jätte sån stark tro på innovation och företagande i, alltså, ja, att det finns här. Och det tycker jag är häftigt. Det har vi märkt när vi har pratat med investerare till exempel. Ja, och nu är det ju så att det här är ju ett familjeföretag, Heart Aerospace. Stämmer. Hur kommer det sig att ni startar det här från första början? Ja, alltså egentligen Anders är ju, alltså har ju doktorerat inom produktutveckling för flyget. Och satt och lödde hemma i köket och förstörde mina skärbrädor och sånt. Då blir man väldigt nyfiken på vad var det han lödde för någonting. Nej, men... jag kan ju berätta lite så här. Vad som hände var väl att jag jobbade inom flygindustrin och jag doktorerade inom det. Och vi åkte också tillsammans då till Boston. Där jag fick ett scholarship för att vara på MIT. Och det var mitt inne i den här drönarrevolutionen. Så då började jag nörda ner mig totalt på det här. Och det som fascinerade mig var just enkelheten i att äntligen få bygga de här sakerna. Som om man exempelvis jobbar med jetmotorer så kommer man inte så nära produkten. Att el är någonting som, alltså elektrifierande saker är så himla demokratiserande. För att du kan börja med att pilla med drönare eller elektriska skateboards eller något så vidare. Och så fungerar tekniken i princip identiskt. Så jag kände att jag ville ta igen ett kunskapsgap där. Och det ledde till att jag satt hemma och testade massa olika system och lödde massa drönare. Byggde dina drönare. Ja. Mm. Och samtidigt så drog vi igång ett projekt på Chalmers som hette ELIS, elektrisk lufttransport i Sverige. Som var ett forskningsprojekt där vi började titta på vad skulle det innebära att göra bemannade farkoster. Och det var ju det som egentligen var det som tog fart. Och det var det som egentligen var där jag hade min egentliga kompetens då. Så att allt ändrades då när vi kom in på det här Y Combinator i Silicon Valley. Och det var då som egentligen både Klara och jag tog tjänstledigt från våra tjänster, och Klara jobbade då på Göteborgs stad. Mm. Och vi flyttade till ett litet hus i Mountain View och började liksom driva det här företaget tillsammans. Och vilket företag var det? Heart Aerospace. Du var Heart Aerospace. Så det här var 2019, så det är ganska nyligen då. Och sen har vi då, började vi där, och då blev vi fokus väldigt mycket på att, ska vi säga, hitta tidiga kunder. Så vi hörde av oss till BRA och SAS och vidare, och liksom tog fram ett koncept på ett flygplan och ville att de skulle visa de fanns ett, så att säga, letter of interest från dem. Vilket de var med och stöttade oss redan från början, och det gjorde att vi kunde ta in vår första finansieringsrunda. Så då spola fram till 2019, juni, juli, då flyttar vi hem från Silicon Valley och kommer ut här i Säve och faktiskt hittar det här rummet som vi sitter här idag och spelar in podcasten, och den här lokalen som fanns här ute på Säve som då Klara hittade. Du kan ju berätta lite om det kanske. Ja, men alltså det var väldigt spännande, för att vi fick kontakt med Castellum på något sätt, och jag minns inte riktigt hur, men de hade i alla fall lokaler tillgängliga, och från början var det liksom på flygplatssidan, men så sa de att vi har också en tom, alltså ganska stor lokal på andra sidan som ja, i princip är ganska nybyggd, men det är ingen som hyr den just nu, och det är kontorslokaler med tre hangarer. Vi bara, ja, men vi kan åka och titta liksom. Så åkte vi hit och kände direkt att så här, shit, det är här det ska hända. Det här är ju så bra. Det är ju det som att det är gjort för oss och det vi ska göra då. Så att i början så var det ganska tomt när jag och Anders gick runt här själva i princip och så. Men nu har vi ju fyllt på. Nu är vi ju över 140 anställda som jobbar på plats här. Så att nu blir det ju nästan, nu är det nästan åt andra hållet. Nu är det ju för litet. Men om vi backar här lite grann. Ja. När idén kom att ni skulle bygga
kommersiella eldrivna flygplan. Vem var det som satt vid köksbordet och sa, det här ska vi göra? Är du med? Det var ju liksom ett forskningsprojekt från början. Det var ju jag som drev det liksom från Chalmers sida. Och så fick vi den här möjligheten då att komma till det här Y Combinator. Och det var väl då vi fattade beslutet att nu kan vi faktiskt använda det här momentumet vi har byggt inom svensk industri och ta det liksom... Ja, men vi såg ju att det här är egentligen inte ett forskningsprojekt. Nej. Utan det här är ett industriprojekt. Vi ska... Men Clara, var du med på det här från början? Du tyckte att det här ska jag göra? Alltså, jag har ju... Exakt. Alltså, man får ju vara lite galen för att liksom hoppa på en sån här grej. Men för jag är ju inte ingenjör själv i min bakgrund så. Men jag kände att det här är ju definitivt framtiden för flyget. Och självklart ska vi göra detta. Och framförallt när vi blev accepterade till Y Combinator, då tänkte man att men nu, de tror ju på detta. Det är klart att vi ska köra och i alla fall ge det ett ärligt försök. Innan vi går ner och pratar mycket, mycket mer om Heart Aerospace, så tänkte jag att ni kunde berätta om vilka är de stora trenderna inom den globala flygindustrin just nu när det gäller innovation och flygplansutveckling. Ja, alltså, ska vi säga, de stora trenderna är väl så här att flyget står inför en jätteutmaning. Att nu är det, i början var det ju liksom flygskam. När vi började bara 2019 så var ju ska vi säga, inte bara flygskam utan också... Som säger de breda mandaten. Alltså, en av anledningarna att vi startade det här var ju att Norge hade gått ut 2018 och sagt att de vill att all deras inrikestrafik ska vara 100% elektrisk 2040. Så forskningen vi började göra var, vad är strategin för Sverige? Men också så här, kan vi också, vad har vi för infrastrukturstrategi i Sverige för att elektrifiera vår inrikestrafik? Men också, vi såg att vi hade byggt upp en industri inom både elektrifiering och och en tradition inom faktiskt att bygga flygplan, både då regionalflygplan och även stridsflygplan, att vi såg liksom att här finns ju all kompetensen, varför gör vi inget mer på det här? Så det var så det började liksom, och det var som att man dök upp med en idé och liksom ett sandkorn i någonting som helt plötsligt började fästa en massa saker på, och man såg att det blev ett väldigt stort... Det fanns ett väldigt stort uppdämt intresse och ett väldigt stort uppdämt behov. Nu om man går fram till 2022 då, så har ju liksom hela världen vaknat till det här. Vi har ICAO som är då FNs organ som... Alltså flyg stod ju helt utanför Parisavtalet 2015. Men ICAO då kom ju in nu faktiskt för en månad sedan och sa att nu är 193 länder med, nu ska flyget bli helt fossilfritt 2050. Det är 27 år bort, vilket i flygindustrin är väldigt kort tid. Ja. Så det här är någonting som egentligen då, en enorm utmaning. En utmaning dels för att flyget är svårt att avkarbonisera, men också för att det är en... Man kan lätt att glömma, men globalt sett så är flyget bara någonting som är i sin linda. Alltså det är bara ungefär 20% av jordens befolkning som har flugit ett flygplan. Det är 6 miljarder människor som vill också koppla på sig på det här nätverket. Och vilket vi tycker är liksom en självklarhet. På samma sätt som människor ska ha tillgång till internet så ska de ha tillgång till det här fysiska nätverket. Men... Så det gör ju att det växer oerhört, 5% varje år alltså, och i ställen som exempelvis Indonesien så har det växt 4x, alltså blivit fyrdubblat de senaste 10 åren. Så det är ett jättestort problem som håller på att växa och växa och växa. Och då får man ju titta, vad är lösningen? Det finns ingen universal lösning för det här problemet, men de lösningar man tittar på då, som exempelvis är då SAF eller då biobränslen eller elektrobränslen, flygbränslen, de kommer in och är en, Bill Gates brukar säga green premium, alltså att det kommer kosta mer att införa den här tekniken. Idag kostar de ungefär 4 gånger så mycket att använda biobränsle som att använda
vanligt jetbränsle och dessutom är produktionen väldigt låg. Så att vad man ser är då att det finns en risk att det här bara är något som kommer fortsätta göra att den regionala flyget får lida. Att det som kämpar med affärsmodeller får lida ännu mer. Då kommer elektrifiering in och då är det någonting som vi är ganska begränsade i räckvidd vad vi kan flyga. Men vi kan då genom att ersätta den dyraste delen av ett flygplan, vilket är en jetmotor då, med en elektrisk motor. Genom att ersätta jetbränslen med batterier då, som i princip är elkostnader och amortisering av batterier, så får man en produkt som inte bara då är grön, men som också är mer, ska vi säga, kostnadseffektiv. Och det här är också att dessutom så har vi massa andra, ska vi säga, som inte miljövinster som inte är relaterat till klimat. Vi har lågt buller. Vi har inga lokala utsläpp, vilket är en viktig grej. Vi har nästan en helt tyst taxifas och vid take-off är det ungefär hälften av ljudet i decibelnivå. Men också ett lite trivsammare ljud att lyssna på. Så det här gör att vi kan börja återuppfinna och återskapa den regionala flyginfrastruktur som fanns i många länder fram tills att flyget avreglerades någon gång på 90-talet ungefär. Men vilket är det viktigaste frågetecknet som måste rätas ut då för att vi ska få tusentals elflyg upp i luften? Alltså det viktigaste är att gå från ord till handling. Vi brukar säga att the real innovation is getting it done. Så att man ska liksom inte fokusera så mycket på att, ska vi säga, innovation för innovations skull. Vi försöker minimera innovationen i det vi gör. Vi försöker göra det så lätt som möjligt för oss, för vi vet vad vi har framför oss. Och det handlar om att ett flyg handlar inte om att bygga en prototyp som man kan flyga liksom en gång, utan det handlar om att bygga någonting som man kan sätta passagerare i, där man kan garantera att det är, ska vi säga, det får inte hända något. Man ska kunna flyga 100 miljoner timmar utan att det händer någonting. Och det här är någonting då som det är en oerhörd certifieringsprocess, och det är någonting då som ett startup inte kan göra själv. Så att vad vi försöker bygga är här då en kritiska massan av kompetens för att bli den systemintegratören då, och sen jobba med ett gäng underleverantörer som levererar alla de här komponenterna som den sen då ska sättas ihop här i Göteborg och levereras från våra faciliteter här i Sävre. Vad skiljer då livscykeln mellan traditionella flygplan och ett elflygplan, skulle du säga? Vi ser ju flygplanet som en plattform. Och jag tror att det är så man ska uppfatta. Alltså det är ju liksom ingen konsumentprodukt. Det är någonting som har, även ett individuellt flygplan har en livslängd på 30 år. Och sen, eftersom det finns många inlåsningseffekter i det här, som att när ett flygbolag köper en 737 så vill de gärna köpa mer 737 och så vidare. Jag menar, flygindustrin idag domineras av två arkitekturer. Det är Boeing 737 och Airbus A320. 737 kom 1969 och den är baserad på ett flygplan som kom 1958 och har egentligen inte förändrats sedan dess. Va? Och nu ser vi när nya tekniker kommer, är att folk försöker då, vissa som utvecklar nya drivlinor försöker använda de här gamla plattformarna som finns. Kanske inte 737, men Bombardier Dash 8 eller ATR 7242 som är då de regionala flygplanen. Även Saab finns det projekt där man använder de gamla Saab-planen och försöker sätta på den här nya tekniken på. Men det saknas då en plattform för det här. Så när vi skapar det här flygplanet ES-30 så är det designat för att vara elektriskt. Och det är inte bara drivlinan, utan det är även de andra systemen ombord. Allt från avvisningssystem till flight controls till så att allting är liksom ett modernt flygplan som funkar med el. Och då menar vi att det blir plattformen som flygbolagen kan bygga på under de närmsta decennierna, där nu har vi då en hybridarkitektur och vi kan flyga 200 km rent på el. Men i och med att batterier blir bättre så kan vi då flyga längre och längre också. Men om man tittar på
Elon Musk SpaceX-raketer och NASAs raketer. Ja, just det. Så det är en väldigt stor skillnad liksom i designen och coolhetsfaktorn på något sätt. Ja, verkligen. Kommer en Heart Aerospace-plan vara lika särskilja sig och kännas lika modern? Ja, vad jag skulle säga med SpaceX är det som... Jag tycker de är ett jättebra exempel på det vi försöker göra. Och SpaceX började ju med Falcon 9. Innan de landade raketer och återanvände raketer så fick de bygga liksom minimum viable product. De byggde Falcon 1 och Falcon 9. De gick egentligen var väldigt mycket fokus på enkelhet. Alltså jag tror att ett SpaceX-quote som jag gillar är det här true simplicity, liksom quality and low cost go hand in hand. Alltså, det kom från en värld där alltså rymdfärjan är ju extremt, alltså jag är så fascinerad av rymdfärjan som NASA byggde på grund av den designkomplexiteten som kom över ett sånt projekt och hur många kockar som var med i den soppan. Så att det, sånt här är så himla roligt, och det är också det som är min bakgrund, är inte att jag är en flygplansdesigner, utan det är att jag är en produktutvecklings doktor egentligen då. Så att jag tycker sånt här är så jätteintressant. Många kockar i soppan. Ni har 150 anställda här idag då. Mm. Är det för få kockar, eller hur många kockar behöver man här? Hur många kockar behöver man? Nej, men vi är väl 140-150 personer nu från 26 nationer, va? Någonting sånt. Och vi planerar väl att vara 500 personer till 2025. Men... Och vad består de här olika grupperna av då? Hur är de här 140 personerna, hur är de indelade? Ja, men precis. Alltså, en del av dem jobbar ju med aerodynamiken, en del med struktur. Vad ska man säga, Anders? Alltså, man kan ju dela upp det egentligen. Först är det ju... en stor del av det är ju ingenjörsteamet. Mm. Och det är väl, skulle jag gissa, och jag har ju inte det framför mig, men jag skulle säga om det är 140 anställda så är det 100 som kommer från ingenjörsteamet. Ja. Och där är de indelade i ja, som Klara nämnde, de indelade i 8 olika kategorier. Och det är där vi har framförallt tagit in väldigt mycket folk utifrån. Ungefär hälften av ingenjörsteamet, om inte mer, är från Brasilien. Så Brasilien har, ska vi säga, den mest färska kompetensen inom att bygga regionalt. Men visste ni om det? Var det medvetet att ni skulle rekrytera därifrån? Vi försökte väl bygga en bredd i vår rekryteringsbas. Men sen så har man ju liksom... Man har varit väldigt nöjd med de människor man rekryterar från Brasilien. Ofta får man liksom en snöbollseffekt. Det första som hände var ju att när vi började, precis när vi tog in... Runt att vi tog in vår stora runda då med Breakthrough Energy och United, så gick ju det här som heter Mitsubishi Regional Jet i Japan. Det projektet lades ner. Och då stod en massa ingenjörer som höll på att utveckla ett regionalt flygplan i Nagoya och inte hade något att göra. Och vi hade liksom fått en hög med pengar och vi letade efter precis den här typen av människor. Och de kom, en del av dem kom från Frankrike, en del av dem kom från USA, en del av dem kom från England. Men framförallt var det många från Embraer. Och då började vi dra in dem in i det här projektet. Och det byggdes ju, eftersom det här är en så liten värld och nästan, det utvecklas så få sådana här flygplan, så är det lite som nästan... Skojar lite med att säga att det är som en kringresande cirkus av folk som flyttar runt på olika de här projekten. Flygplansingenjörer är ofta ganska mobila. Och många av dem vi har känner varandra inte från att de har jobbat i ett projekt tillsammans, utan de har jobbat med flera. Så det blir ju liksom rekryteringen handlar väldigt mycket om att se vilka som finns i deras nätverk och fylla på där då. Samtidigt så drar vi då igång, vi pratade precis om det idag, att det här är ju inte bara ett flygplan vi bygger, utan det här är också en elektromobilitetsplattform, så man behöver kompetens från elektromobility. Och det tar vi ju mer lokalt då. Där har vi ju några anställda som har kommit exempelvis från Polestar och Volvo och sådär. Och sen är det också kompetens inom faktiskt så skalat företag. Och där har vi exempelvis då vår CEO Sofia Graflund som vi
kommer från Northvolt då. Så det handlar om att bygga de här tre men det här ingenjörsteamet, när de kommer hit på morgonen då och så kliar sig huvudet, vad är de största utmaningarna de har på bordet framför sig? Så flyget är ju, det är väldigt reglerat hur man jobbar. Så att ett flygplan, det finns ju det här som heter, det är Conways lag, att liksom man kan titta på varje produkt och förstå att varje produkt som byggs är en reflektion av organisationen som är runt omkring den. Och flygplan ser ut som de gör av en anledning, för att de är som mest strukturellt aerodynamiskt effektiva. Och en anledning är att det är så här man delar upp arbetet. Så man har, och då försöker man göra det och skapa det så ett sätt för att egentligen minimera interface-risken mellan dem, så att man har exempelvis då att man delar upp i då aerodynamik, eller det som heter flight sciences som handlar om aerodynamik och flyghandling. Man har struktur, structures and interiors, man har avionik, man har flight controls, man har elektriska system, man har propulsion och man har mekaniska system. Och nu har jag säkert glömt någon också. Men certifieringsgruppen ligger ovanför där, och ja. Sen så finns det den som heter Central Engineering som också är de som koordinerar allt det här. Och de jobbar ju på helt olika problem då. Men vad de framförallt gör är att de då exempelvis, jobbar man med avioniken, så försöker vi då, ja men då handlar det om att hitta underleverantörer. Och där har vi, för avioniken så har vi Garmin. Så då jobbar ju de egentligen att kravställare till Garmin och säga att det är så här vi funkar och det är så här våra interface ser ut. Avioniksystemet som finns på ett flygplan ska ju också koppla in exempelvis då till flight controls och alla mekaniska system och allt sånt där. Så att mycket handlar bara om att bygga liksom minimala kritiska massan av människor här för att kunna liksom plocka ihop legobyggsatsen, och sen när den kommer hit till Säve att saker och ting ska passa ihop då. Men om man tittar då på er drivlina och batteridelen, om man skriver ut en specifikation utav den, vad står det på den? Oj, först så är det ju liksom vad det är för kraft och vridmoment. Om vi börjar med elmotorn, då är det liksom, ja, den ska vara 750 kilowatt. Den ska vara, ha ett, nu har jag har inte lika bra i huvudet, men jag tror att det är runt 3000 newtonmeters vridmoment. Den ska ha en effektivitet som är liksom, ja, så högt som möjligt. Den ska vägas lite som möjligt. Och sen så är det ett gäng då, om det ska vi säga hundratals olika requirements. Så det kan ju vara, den ska klara altitud, den ska klara vibration, den ska klara tryck, den ska vara massa sånt här. Och då börjar man egentligen, så en del är i den här processen är ju att börja med vad man kan säga top level requirements. Så att vi exempelvis bestämmer då när vi säljer ett flygplan till ett flygbolag att det här ska vara, så här fort ska flygplanet flyga, så här högt ska det flyga och så här lång ska landningsbanan vara. Och så får man börja räkna på det och sen så avgör det då, okej, så här stor ska vingen vara, så här stor ska motorn vara. Så får man börja räkna på det och sen så blir det, landar man ner till att ja, så här ska liksom, det här är diametern på hjulet på landningsstället eller så här. Och så liksom, det blir som ett jättestort träd då som liksom växer och så att alla små detaljer som man gör då kan härledas till ett av de här top level requirements. Har ni själva åkt elflygplan? Ja! Du har det. Har inte du gjort det än? Nej, jag ska åka. Jag ska med våran testpilot. Mm. Det har bara inte varit väder och varit tillfälle ännu. Men jag ska. Ja, hur känns det? Ja, alltså, jag fick flyga i ett elflygplan när det var ett prototyp 2018. När jag fortfarande jobbade på Chalmers. Då var och det finns ett flygplan i världen. Elflygplan som är certifierat. Och det är ett tvåsätes träningsflygplan som heter Pipistrel. Det heter Pipistrel Alpha Electro innan det var certifierat. Då var det ett experimentellt plan. Då fick jag möjlighet att flyga det. Sen så nu heter det Pipistrel Velis Electro. Det finns faktiskt här på Aeroklubben i Göteborg. Så att där kan man faktiskt, jag tror till och med att man kan gå in som privatperson och köpa en upplevelseflight med ett elflygplan. Men det är också någonting som vi gör med våran testpilot, har vi ett avtal med Aeroklubben som är här på andra sidan andra sidan flygfältet, och då tar vi upp lite av våra anställda och flyger ibland.
Men vi får aldrig tummen ur, eller vad säger jag? Nej, vi jobbar för mycket. Men om jag pratar runt med vänner och bekanta så är det självklart för dem att man kan köra en elbil från punkt A till punkt B. Men det är inte lika självklart att kliva på ett elflygplan. Man känner sig mycket mer osäker. Vad beror det på? Jag vet inte, men jag tror att i början så tänkte nog folk detsamma om elbilen. Sådär att, men vadå elbil? Eller så att det kändes väldigt främmande och så. Men nu känns det som att det är en självklarhet och att så, många rycker inte på axlarna för det. Nej, men jag tror du har helt rätt. För det första, jag tror att det viktigaste är att man upplever det själv. Och få sitta i flygplanet och få uppleva det faktum att det finns så mycket i flygplansdesign som är intressant. Och en av dem är ju liksom att en jetmotor har ingen växellåda. Så det är lite som ett flygplan är lite som att köra en bil med manuell växellåda fast bara få ha en växel i liksom. Vilket gör att det finns väldigt mycket ineffektiviteter. Och så att det är nästan ännu mer spännande med vad man kan göra med elektrisk framdrivning då. Det är på samma sätt som liksom en elbil har ju ingen växel fast den har ju väldigt bra vridmoment under hela, ska vi säga, från att man startar till att man kommer upp i höga hastigheter. Och det tror jag är liksom, det är det som är så häftigt med det här. Mm. Och för ett tag sedan då kom ju beskedet att ni överger tanken på ett renodlat elflygplan och istället ska ni bygga ett hybridplan med både elmotor och förbränningsmotor. Vad var det egentligen som hände här? Egentligen det som hände var ju att vi behövde möta kraven på reserv. Så att vi tänker fortfarande att våra plan ska flyga på zero emission, alltså på rent på el. Men att av säkerhetsskäl egentligen, att man ska kunna åka vidare till en annan flygplats om det behövs eller cirkulera kring en flygplats om det skulle behövas. Alltså få utvidga räckvidden är egentligen då. Kraven är att det ska vara 45 minuters reserver. Och att det är en 100 nautiska mils alternates, alltså flyga till en annan flygplats. Och vad vi visste redan från början var ju att om man kollar på alla de här, ska vi säga, det finns olika typer av reserv requirements. Och det finns tillfällen där man exempelvis har ett flygfält som har två landningsbanor där man kan slippa den här 100 nautiska mils alternates. Så att då var vi så här, ja, men vi ska försöka bygga ett så enkelt flygplan som möjligt och ska vi flyga med de mest välvilliga tolkningarna som vi kan få igenom i typ i Norge för att operera det här då och flyga de här väldigt korta rutter då, typ Bergen, Stavanger och så vidare. Men sen när vi började liksom få in United Airlines, när vi började få liksom den stora marknaden intresserad av det här, så var det dels visade sig att det här med att vi byggde ett 19-sätters flygplan som var det som kallas för Part 23 i USA då, att certifieringsbasen var Part 23, och till att den typen av flygplan kan inte ens flyga kommersiellt i USA i reguljär trafik, så att då var vi ännu tvungna att ändra certifieringsbasen då, och vi hade ett väldigt stora krav på oss att bygga ett större flygplan, eller väldigt stora önskemål från flygbolagen att det här flygplanet var för litet. Så då gick vi tillbaks till en idé som vi har haft liksom egentligen var med från början när vi var på Y Combinator, som var att ha en APU då, helt enkelt en turbogenerator. Så bak på varje kommersiellt flygplan så sitter det en liten generator som drivs på jetbränsle som används för att ge el till alla systemen som finns på flygplanet, och det är en backup egentligen för att man tar också el ur jetmotorerna. Men så det är ett ganska enkelt, ska vi säga, tankesteg att tänka att då bygger vi en lite större generator, sätter till vårt flygplan då, som också kan driva flygplanet framåt. Och det behöver inte vara så stort så att det kan liksom, flygplanet kan lyfta med hjälp av den kraften som kommer från den här turbogeneratorn. Det handlar bara om att den ska kunna vara tillräckligt stor för att kunna driva sig i cruise-segmentet då, när flygplanet är uppe i luften, att det ska kunna förlänga det. Så att man exempelvis när man ligger som klarar sig och väntar och blir omdirigerad eller åka till en annan flygplats, så kan man liksom sätta på det här systemet. Och det här är någonting som låter, som sagt, de tekniska beståndsdelarna finns alla där. Det som det händer är att man drar in en nivå av komplexitet där, så det var ganska mycket studier att förstå exakt vad händer när
när slår man på de här, vi hamnade då in i arkitektur nu när vi har två stycken turbogeneratorer som är lite mindre men som också ger en redundans då och också skapar liksom en, ska vi säga, en symmetri i hur el, så att, det har varit lite sådana här studier, men i princip så är det så här att det första flygplanet, det ritade vi liksom i vårt lilla hus i Silicon Valley. Det här flyg, och sen så drog vi in en massa av de bästa flygingenjörerna i världen och försökte göra det till verklighet. Och de kom ju hit av en anledning av att de tyckte att det var ett solidt koncept. Men det kändes efter ett tag då när vi började verkligen gå igenom alla de här kravspesarna och allt det här, så insåg vi att liksom datan pekade åt ett annat håll. Så det kändes ju väldigt roligt när vi egentligen sa så att ja, men nu gör vi det här, nu kör vi liksom en design revision här och börjar kolla på om vi vet de sakerna vi vet idag som vi inte riktigt visste, och de kompetenserna vi har, och också ska vi säga den möjligheten vi hade, för att vi också hade ju liksom fått ett stor order, så att vi såg det här som att vi har en stor order, vi har liksom Breakthrough Energy och Bill Gates i ryggen finansiellt. Vi har en stor order från världens näst största flygbolag. Och att ta det här, de här lärdomarna till att ta ett steg tillbaks, utan ta ett steg framåt till ett större flygplan som har liksom en mer global, inte bara en nischprodukt för Norge och Sverige, utan någonting som har då en global marknad. Och det är klart, när man fattar ett sånt beslut, då är man ju rätt svettig liksom. Men nu är det väl liksom, börjar väl närma sig, ja, det är väl 10 månader sedan vi liksom verkligen fattade beslutet att vi skulle göra den här designuppdateringen, och det är väl 1 månad sedan vi gick ut med den. Och det känns ju som det bästa vi har gjort liksom. Och hur många platser kommer det här nya planet ha? Ja, nu har vi gått från 19 till 30 säten då, så det är ju liksom 57%. Och så dessutom då har vi ju faktiskt då mer än fördubblat bagageutrymmet då. För det var en annan sak att vi liksom kämpade med viktrestriktionerna inom den här part 23. Tidigare hade ni som mål, om jag läst på rätt här, att tillverka 120 plan per år i slutet av det här årtiondet. Kvarstår det målet? Tanken är att vi ska producera 120 plan om året på Säve i Göteborg. På våran Northern Runway, om man säger så. Men vi vet ju inte om vi kommer kanske i framtiden även ha en Western Runway. Och hur många som i så fall produceras där. Det är liksom, det får lite framtiden utvisa. Men 120 plan om året i Göteborg. Men betyder det här också att ett renodlade elflyg från Heart Aerospace, det kan vi glömma nu? Utan det här, ni går mot de större planen? Ja, alltså det man ska ha liksom en sak som är väldigt tydlig här. Att egentligen då, om man kollade på alla de här reservreglerna, så kan vi faktiskt flyga längre på el. Alltså skillnaden mellan, liksom, om man ska ha de här 185 kilometerna alternates, då tappar man ju liksom, då går man ganska snabbt från 400 kilometer ner till 150 kilometer. Om man går från 30 till 45 minuters reserver och sen till 180 miles alternates, så då hamnar man liksom en effektiv räckvidd i de mest krävande scenarierna på 150 kilometer. Nu har vi ett flygplan som kan ta liksom betydligt mer passagerare, betydligt mer vikt, och också då kan flyga 200 kilometer. Helt på batterier. Så det är liksom ingen... Och istället för att bära en massa batterier som används för reserver, som egentligen bara då inte gör något arbete utan kannibaliserar på räckvidden, så har man den här turbogeneratorn som då drivs på SAF exempelvis då, eller alltså Sustainable Aviation Fuels. Men för de här korta rutterna så används det inte alls då, va? Så det är liksom... Vi tycker verkligen inte att vi har övergett våran liksom målbild över att det här, eller ska vi säga, inte målbild till och med, utan vi har liksom inte övergett våran mission av att det här ska vara ett zero emissions flygplan. Och faktum är att man hamnar ganska snabbt när man börjar göra ett flygplan, då hamnar man i det här, okej, ska vi göra det så att det är optimerat för långa rutter, eller ska vi göra att det är optimerat för korta rutter? För det avgör liksom hur mycket av energin man ska ta från batterier, vare sig hur mycket man ska köra på hybridsystemet. Och det första jag liksom, eller som vi sa, var att det här är ett flygplan för korta rutter. Så att liksom, den typiska flighten är ju liksom Stockholm till Visby, eller härifrån till Köpenhamn, eller
ja, den här typen av rutter, alltså bergen till Stavanger i Norge eller så att, och det är det här också vi får den bästa ekonomin. Men det man också kan säga är väl att vi har ju byggt, som du sa, planet som en plattform, att det är modulärt. Så att när batteritekniken går framåt, då kan vi ju även flyga längre rutter helt på batterier. Liksom. Och det är ju tanken. Så att det är ju, där är ju jättesvårt att spekulera om. Men vi vet ju att, att de kommer bli bättre på sikt. Men hur mycket bättre, det vet vi ju inte. Mm. Mm. Några som tror på er i alla fall, det är ju Saab och det var Air Canada också som investerade i er verksamhet. Och även Air Canada har beställt massa flygplan också, om jag förstått saken rätt. Ja, det stämmer. De har beställt 30 flygplan och de har också investerat. Just. Ja, liksom, vad betyder den här investeringen för er en del? Alltså jag ska säga så här, jag minns när vi satt och började liksom mappa ut när vi var i Kalifornien och vi började liksom ladda hem från internet. Var är det de flyger? Typ Dash 8 turboprops, alltså... Vilket är liksom den små modellen av propellerflygplan. Och att vi såg ju att, ja, det var ju väldigt många som flögs från i Norge. Men att den absolut största marknaden var Kanada. Så Kanada blev väldigt tidigt en något sånt här som vi liksom hade som en målbild. Där jag träffade Kanada i Montreal redan 2019 och vi började en väldigt stark samarbete. Vi har också Vang Sørensen som är han är chairman på Air Canada. Han har suttit i vårt advisory board sen vi var också bara vi två typ nästan. Ja. Och nu har vi liksom, nu har vi kommit så långt i den relationen att vi har liksom ville gå ut och de vill göra en investering och att det har varit jätteroligt och vi har skapat så himla mycket goodwill i Kanada. Kanada är en väldigt stor flygnation och de har mycket produktion där och de håller också på väldigt mycket med sin elektrifiering. Så det är, vi känner ett väldigt stort, ska vi säga, brödraskap med kanadensarna. Ja, sätt. Absolut. Men vi ska snart avrunda här då. Mm. Med tanke på det ni har gått igenom och lärt er under den här, då kan man säga, korta resan, men ändå så har ni säkert lagt ner väldigt många timmar på det här projektet. Har ni ångrat er någon gång? Och vad är visionen framåt? Hur är känslan? Alltså aldrig ångrat oss, tror jag. Eller det är ju liksom, det här är det roligaste man kan hålla på med. Liksom. Det är klart att vi ställs inför mycket och stora utmaningar dagligen och man vet aldrig riktigt hur en dag ska se ut på jobbet, om man säger så. Men väldigt roligt. Alltså visionen framåt är ju att vi kommer inte kunna flyga över Atlanten på el. Men vi tror att 2050 så har vi dels ersatt den tredjedel av flygets utsläpp som är från kortdistanstrafik, rutter under 150 mil, med den typen av flygplan som vi bygger och den tekniken vi utvecklar. Och vi har även då skapat ett uppsving för det regionala flyget, så vi har ersatt inte bara utsläppen från flyget, utan vi har också börjat ersätta utsläppen som kommer från biltrafik och även liksom från tågtrafik och allt sånt där. Och det som händer härnäst är att 2020 så visade vår elektriska drivlina. 2022 så visade vi den här ITF:en som är vår systemtestsrigg, som är i princip ett stort flygplan på marken där vi testar alla olika möjliga typer av system som ska på flygplanet. Om 2 år, 2024, så kommer vi ha en aircraft rollout där vi kommer rulla ut en semifunktionell, vi kallar det för en mula, en mock-up av ett flygplanet som är i princip identiskt med flygplan som ska lyfta, fast har inte ska man säga, de riktiga certifierade systemen på. Men vi kommer kunna använda den för att göra taxi, vi kommer använda den för att kunna göra laddning och så vidare. Och vi kommer även kunna ha den och ta till typ airshows och så vidare. Sen 2 år senare kommer vi ha vår första flighttest vehicle och börja flighttesta här på Säve. Vid den här tiden, ska vi säga redan 2024, så har de nya hangarerna, de nya kontoren byggts här. Och sen 2028, efter 2 års flighttesting här på Säve och även på andra platser, så kommer vi leverera första flygplanet till kund. Och då kommer man kunna exempelvis då förhoppningsvis flyga till Gotland eller flyga till... Kommer ni flyga på den flighten då? På den första flighten? Ja. Jag hoppas gå på planet innan dess. Att få med. Jag har fått en sån här flighttest-uniform av vår testpilot här så känner mig som en astronaut när jag sätter på den. Så jag hoppas att jag ska komma på någon tidig flighttest. Men självklart vill vi vara med när första flygplanet flyger. Det känns ju självklart. Mm. Ja,
Vad kommer ni säga till varandra då? Nu kör vi. Nu kör vi. Alltså man lär sig, Gud, jag vet inte. Vi kommer säkert vara bekymrade över nästa grej. Det är vad skönt att vi kommer höra vad vi säger till varandra när vi sitter här i planet. Ja. Ja, men stort tack för att ni ställde upp här. Ja, tack så mycket. Tack. Ha det bra. Hej. Ja, nu har vi hört alla tankar och idéer med Heart Aerospace, hur de ska få upp sina flygplan i luften. Men vad krävs då för att det här ska fungera på svenska flygplatser? Nu är det dags att lyssna på Hampus Alfredsson som är forskare på RISE avdelning mobilitet och system och expert på elektromobilitet. Jag heter Hampus Alfredsson och har jobbat i lite drygt 4 år nu som forskare inom elektromobilitet och på RISE, Research Institutes of Sweden. I min forskning så tittar jag dels på olika typer av elfordon på marken, dels i luften, så det är lite blandat sådär. Framför allt så har jag en liten personlig förkärlek och titta på saker som handlar om infrastruktur och laddinfrastruktur framför allt. Alltså vilken typ av infrastruktur behöver vi bygga vart och hur mycket och hur planerar vi användningen av den utifrån elfordonens behov och andra eventuella begränsningar och sådär. Så lite den typen av frågor jobbar jag med. Mm. Om vi ska börja då rent konkret. Heart Aerospace som då ska bygga eldrivna flygplan som ska vara i drift 2028. Vad är din syn på det här företaget och deras produktion av flygplan? Ja, Heart Aerospace är ett ganska nytt företag. Jag tror de började så där 2018, 2019 eller någonting sånt där. Och det de gör är ju väldigt framåt får man väl säga. De tar ett kliv som ingen tidigare har gjort inom flyget och sådär. Och jag tror liksom anledningen till att man startade och så är väl att man ser att vi har kommit till ett läge idag där det här är realistiskt att börja titta på just elektrifieringen inom flyget också då. Alltså i grunden så vet vi ju att eldrift kommer att spela en stor och sannolikt avgörande roll för omställningen från fossila till hållbara transporter då. Det har vi ju sett hända på personbilsidan och vi ser elbussar och börjar komma inom lastbilsektorn och nu bubblar det då inom flyget också. Så i grund och botten handlar det om att, som jag ser det, så att elektrifiering är ett av de här sätten för att driva på den här omställningen då. Sen har det ju visat sig att elfordon är mer effektiva, kräver kanske mindre underhåll och batterikostnaderna framförallt har ju minskat väldigt mycket under senaste decenniet. Och samtidigt nu då idag som vi ser väldigt höga bränslepriser och sådär, så det kan ju samtidigt vara så att eldrift faktiskt blir det mest kostnadseffektiva alternativet framåt mer. Ja, men vad är det som är så speciellt och utmanande med att bygga elflygplan jämfört med en elbil exempelvis? Ja, precis. Det är ju nästa fråga då. Alltså, vad kan vi åstadkomma med elektrifieringen och hur använder vi det verktyget på bästa sätt? Och vi har ju blivit rätt så bortskämda sådär med fossilbränsle som innehåller väldigt mycket energi som man kan köra långt på en tank eller flyga långt på en tank och samtidigt så går det väldigt snabbt att fylla på och sådär. Så att det är ju ett ur ett användarperspektiv ett skönt medium att kunna luta sig mot, om man säger. Och skiftar vi till batterier då så innehåller ju de i grunden förhållandevis lite energi, så man behöver ju ganska stora och tunga batteripack då för att kunna köra långt och det tar längre tid att fylla på dem eller ladda dem då. Sen har ju bilindustrin då drivit på den utvecklingen ganska mycket senaste åren, så batteriteknik och sådär.
ja, börjar ju bli så bra som vi behöver för att klara våra dagliga resor när det gäller personbilstrafiken. Och ladda har vi kommit på att vi kan göra hemma allt som oftast, eller när bilen står parkerad och inte används så där. Eller så stödladdar vi någonstans på vägen. Men så att vi börjar liksom sakta men säkert bemästra elektrifieringen vad gäller personbilar. Men sen kommer vi till flyget då, som en potentiellt ny spelare. Och då får man ju ställa sig frågan vad som krävs då och vad vi kommer kunna lyckas med där. Och vi pratar ju större, tyngre farkoster som dessutom ska ta sig upp i luften på någon viss höjd. Vad gäller flyget så vill man ju generellt undvika tunga saker för att det ökar energiförbrukningen. Så om man då ska ha in tillräckligt med batterier för att klara en rimligt lång räckvidd innan man måste ladda planet, så får man ju dra ner på annan vikt då, som passagerare eller bagage, eller jobba med andra sätt då och banta ner det. Och någonstans där finns ju en sweet spot då, där vi kan köra eller flyga tillräckligt långt och tillräckligt många passagerare för att det ska bli ekonomiskt då med dagens batteriteknik. Sen är vi ju, alltså om vi pratar om Heart Aerospace då, så var ju deras initiala plan var ju 19-sitsigt som skulle gå helt på batterier då. Man pratade om 40 mil har jag för mig räckvidd där. Och som du nämnde då, att man har nu gått över till ett förvisso lite större flygplan med 30 säten, men man har då tänkt om och gör det som en hybrid då istället, där man har 20 mils batterikapacitet och sen kan man förlänga den räckvidden genom att köra flygbränsle då genom en turbogenerator om det behövs. Men det är inte bara Heart Aerospace. Alltså, vi ser ju, det finns ju ett annat bolag som är israeliskt som heter Eviation, som också ligger ganska långt fram vad gäller elflyg då, och de tar fram ett som ska vara sitt, och där har man tidigare pratat om 80 mil tror jag på batterier i luften då, och den siffran uppdaterade man här ganska nyligen till 45 mil, så ungefär en halvering där också som vi har sett på även för Heart Aerospace då. Så att det är ju hela tiden det där, vad är batteritekniken eller vad står den idag och vad tror man att den kommer stå när man förväntar sig att man har ett flygplan färdigt för kommersiell drift då och så där. Så det är ju en liten balansgång där med att göra den där bedömningen om vad som kommer vara möjligt då. Men hur tror du att en flygplats 2030, hur kommer den se ut avseende flygplanen? Jag tror att till... nu siktar ju Heart Aerospace på 2028. Och jag tror väl att till 2030 då... Och jag tror inte vi kommer se liksom att det krillar av elflyg och sådär. Utan kanske snarare så att de första farkosterna har börjat komma. Man kommer antagligen använda dem på ganska korta sträckor. För det är också en sån där sak då. Det är en grej att säga vad som är den teoretiska räckvidden som man kan klara. Alltså vilka flygsträckor kan man trafikera med de här planen, men i praktiken så finns det en del säkerhetskrav inom flyget och vad gäller att du behöver ha viss reservkapacitet över för att kunna till exempel avvika till en annan flygplats om det händer något längs vägen, eller vädret på destinationen tillåter inte att man landar, och då behöver man kunna liksom säkerställa att det kommer gå. Så jag tror att vi kommer pratar liksom till 2030 ganska korta förbindelser, som runt 20 mils sträcket kanske, och ett antal, någon eller en handfull maximalt skulle jag tro, förbindelser som jag faktiskt kör elflyg på. Då troligtvis kommer man börja pilottesta det och sådär på vissa dedikerade sträckor då, för att
se så att allting funkar och sådär. Men är det rimligt att tänka att flyget kommer klara av en omställning överhuvudtaget framåt? Det tror jag att det är inte en fråga om, utan jag tror att det måste, alltså det är i alla fall min inställning att flyget måste ställa om. Sen är inte elflyg hela svaret på det, utan det finns en palett av olika lösningar. Vi ser biodrivmedel och andra hållbara flygbränslen, och vätgas bubblar ju lite inom flyget nu också och sådär. Just för att jag tror på en global skala, och det är också det som prognoserna pekar på så där också, att flyget kommer inte minska och inte stanna av utan snarare öka, speciellt allt eftersom utvecklingsländer och så där får bättre tillgång till och råd att flyga, så kan vi liksom inte liksom tvinga dem ifrån den utvecklingen, utan däremot tror jag att vi ska se det som att här är vi som har faktiskt haft flyget länge nu och jobbar med dess utveckling, vi ska ju se till att ta fram lösningar på hur man kan flyga på ett mer hållbart sätt, så att de andra länder som börjar flyga i allt större utsträckning kan göra det utan att behöva gå den vägen via fossilbränslena som vi har gjort då. Mm. Den insatsen tror jag att vi behöver göra. Sen absolut att man behöver se över transportsystemet överlag. Alltså hur använder vi vilken typ av transportsätt, vart och hur mycket för i det liksom stora hela göra det så hållbart som vi bara kan då. Så det handlar det om att göra avvägningar, liksom vart flyger vi versus vart tar vi tåget, eller när behöver vi inte resa alls. Jag har ju sett senaste åren med ökat liksom, digitala möten och allting sånt där som kanske hindrar att man måste ta den där flygresan över dagen som man gjorde tidigare och så. Så att det är ett pussel vi ska lägga, men jag tror inte att vi ska ha någon liksom, föreställa oss att vi kommer sluta flyga. Även om vi skulle göra det i Sverige, så tror jag att det kommer liksom inte hända på global nivå, och då kan vi göra en större impact om vi ser till att vara ett föregångsland som tar fram de här lösningarna, så att vi kan hjälpa andra i det då, som kanske inte har de musklerna eller ligger så långt fram som vi gör. Men vad är din då personliga bedömning av Heart Aerospace möjlighet att verkligen lyckas och bli en framgångsrik aktör på elflygsmarknaden? Jag tror absolut att de har en möjlighet att bli någon slags pionjärer inom detta. Och jag menar, det har ju gått väldigt snabbt för dem sedan de började. Sen så är det väl helt naturligt att när man går in på ett så här innovativt spår och man försöker liksom titta i den här spåkulan, vad kommer vara möjligt? Man sätter upp en ambition och sen så kör man på den. Det är väl inte så konstigt att man kanske, även om det kan vara lite trist, att man ser att men det lyckades kanske inte med det här 100% batterielektriskt som vi alla hoppades på från början, utan man gör något mellansteg här nu då med hybridvarianten, så är det ju ändå så att det är ett stort steg framåt om man lyckas med det då. De har ju också sedan de började gjort en hel del framsteg vad gäller liksom uppskalning av företaget, och de har fått en del stora investeringar, bland annat har ju amerikanska United Airlines och Mesa Airlines och sånt där klivit in nu då som delägare i bolaget, och det finns ett stort intresse där att liksom börja använda de här flygplanen. Sen tycker jag att vi här i Sverige ska ha en plan för hur vi vill se flyget liksom nationellt framåt också, se till att de här innovativa företagen som startar upp, att vi också
behåller dem hemma till viss del och att det finns en marknad för dem här också, så att de inte bara försvinner utomlands, utan vi, jag tycker att vi ska försöka ha det här som en liksom svensk exportmarknad. Det gynnar ju oss själva också om vi kan ha, om vi kan vara exportörer av hållbart flyg i framtiden till andra länder och sådär. Så att jag hoppas att man ändå se till att det finns möjligheter för ett sånt företag som exempelvis Heart Aerospace. Men vilka möjligheter är det som krävs då? Jag tror liksom incitamenten att liksom ändå våga satsa, eller som gör att företag vågar satsa på flygutveckling till exempel, som i Heart Aerospace fall i Sverige, och att man ser att det finns en ambition i Sverige att liksom ändå ha det framåt, att flyget finns med i liksom planen för det hållbara transportsystemet. För att det har vi ju sett också under åren här, allt med flygskam och så där, vad det heter, att det har ju snarare blivit en svängning mot att vi ska flyga lite eller sluta flyga överhuvudtaget. Och jag tror att det är lite att skjuta oss själva i foten om vi helt dömer ut det så där. Sen säger inte jag att man kommer flyga kors och tvärs överallt, utan som jag var inne på tidigare så gäller det ju att lägga pusslet med transportsystemet. Och ibland kanske det är jättebra att flyga om vi har elflyg på kortare regionala sträckor, till exempel uppe i norra Sverige på tvärsen där vi inte har tillgång till järnväg eller andra alternativ, så kanske elflyget skulle vara en jättebra lösning där vi har själva farkosten och vi har en flygplats som i varje ände som idag redan finns. Varför inte liksom öppna för möjligheten och använda det då istället för att helt döma ut att vi ska flyga. En sån där liksom, att ändå blanda in det i framtidens transport- och mobilitetsmix på ett tydligt sätt i liksom våra nationella planer, tror jag är viktigt då. Och också som för min egen del då, som forskare, så ser jag gärna att liksom kommer statliga medel och sånt där som möjliggör för oss forskare att liksom titta på de här frågorna. För det är inte bara, liksom, om vi tar elflyg då, så är inte det bara utveckling av en farkost, utan det är ju ett helt infrastrukturprojekt runt omkring där, och flygplatserna behöver vara redo för att kunna ta emot den här tekniken på marken också, och den ska kunna laddas och den ska ha kapacitet nog för det och sådär. Och ser vi inte till att det händer så har vi ju ingen användning av farkosterna, så att säga. Så att det är massa saker runt omkring också då som behöver tittas närmare på för att vi ska lyckas där, och där hoppas jag att vi kommer att få mer möjligheter framåt. Stort tack till Anders, Klara och Hampus. Och stort tack till dig som har lyssnat på det här avsnittet av Svenska Snillen. Har du frågor får du jättegärna höra av dig till redaktionen@nyteknik.se. Vi tackar också Sveriges Ingenjörer som har varit samarbetspartner även i detta program. Vi hörs igen i den här poddserien Svenska Snillen i januari. Tack så mycket. Hej då!